Hej allihopa och välkommen till Breathage! Och de som inte vet vad det här är för något sorts spel, det är ett överlevnadsspel som utspelar sig i rymden. Påminner jättemycket av Subnautica, de som har sett mig spela det tidigare, fast man är i rymden och ska springa omkring. Det här spelet är i alfa, så det är mycket som inte riktigt är gjort, inte klart än. Men det ser jättefräckt ut. Jag såg my main man Jacksepticeye spelade, och så blev jag taggad, kände jag att det här kommer att bli kul. Det kommer att spela, för jag älskar såna här spel och jag tycker bara att de är fantastiska. Så jag tänkte att, vad tusan, vi kör lite grann. Och så här, det är alfa, eller Early Access till och med. Jag vet inte vad skillnaden är ibland, men det är Early Access i alla fall. Och så det är mycket som kommer att vara konstigt, som inte kommer att funka, men vi kan bara köra. Och det kommer att vara mycket skämt som är lite annorlunda tydligen, för det är väldigt skumhumor. Men jag gillar det. Vi hoppar in. The name of the game är Dannes game. Yes! Klart det är det. Så dumt. Okej, standard. Story, impossible och free finns här. Men nu kör vi standard. Vi kör empty, vi kör play. Okej, jag kommer försöka översätta det mesta som är på engelska. Men när det är text så jag tror att det kommer bli svårt att översätta allting. Men jag ska göra mitt bästa till att läsa det på engelska. Och sen kommer jag nog säga efteråt lite sammanfattande vad som kanske hände. Fancy opening credits from the beginning of the game. Just det. Det är mycket så här roliga skämt här. Som är standard som i film nästan, fast det är skumt. Från skaparna av Matrix. Men det finns inga nyheter från dem än. Nej, just det. Det är bra det. Wow, dras vi i den här... Okej, vi dras av den där. För att söka den här fonten tog längre tid att göra spelet. Director. Direktören av spelet har... behövs inte. Hej! Hej, du borde inte röka, kompis. The Reddit software team is catalogy against smoking, which causes loud headlines in newspaper and other diseases. Man får inte röka, nej precis. Nej, du kan inte röka! Rök inte! Here you are again. Did you have time to think of how to behave during the interrogation? Ja, jag fick tänka på det. Him, R2-D3. R2-D3. Ow! Jag kan inte slå mig! You tell us all you know from the beginning. No lie. Confirm? Yeah, put a defiant expression and spit in the face. Okej. Det såg jättebra ut. Oh, gross. Ow! Lägg av! Kan inte slåss! Nej, nu är det nog. You tell us all from the beginning or violence. Violence! You tell us that you fly to the funeral, but the liner explode radicals of green universe. Okej. Confirm? Spit. Ja, just det. Kom då. Aj. Hör du? From the beginning or violence. Or violence. Fly to the funeral, but the liner explode radicals of green universe. De verkar ha sin egen, de kommer att säga samma sak om och om igen. Men jag gillar att det är den här rösten rakt igenom. Nu ska jag spotta igen. Spotta igen. Bah! Kom an, vad ska du göra då? Ow, ow. Okej, jag ska sluta med det här nu. My bad bro, my bad. BDSM-fäcklapp. Green universe. Ja, okej, jag berättar. Okej, så som jag förstått det så här, vi har varit med om någonting och nu ska vi berätta typ hur vi överlevde eller hur vi kom därifrån. Så att nu 2073. Så att, för det kommer ju hända någonting med det här skeppet som vi åker i, som jag förstått det. Och vi ska bara försöka överleva rymden. Lite som en Subnautica som har kraschlandat på en planet. Fast nu kommer vi bara kraschlanda. Vi kommer inte kraschlanda, vi kommer krascha. Och så kommer vi vara i rymden. Jag tror jag missade en detalj där. För jag tror, det var någon rolig text där, det är säkert. Det är mycket detaljer som är jätteunderhållande. Och så här roliga grejer. Hej, kompis! Åh! Är det min granny daddy? Är min farfar? Åh, farfar! Jag minns, eller våran direktör kanske. Green Universe, broccoli-attacken. Jaha, just det, broccoli-attacken av universum. Oh. Åh, broccoli. Jag som hatar broccoli. Va? Ja. Kan jag göra någonting? Nej! Direktören! Han gav mig ett jobb och en mening. Oh. All right. Alltså gud vad mycket grejer finns att göra. Och så det blir samma sak här, det kommer mycket problem. Jag inte vet någonting om spelet än.
Så kommer det, det är som i Subnautica när man ska fixa, det är som i Subnautica när man ska fixa såhär syretanks och grejer. Men jag vet inte hur man bygger sådana grejer än. Och det, jag ska försöka vara med i tutorialen. Det kan vara mycket text i början, tänker jag. Men det spelar ingen roll. Vi tycker göra våran grej. Det kommer kul. Oh, au. Yoga was impossible. Could not see each other face. No lie. Ja, just det. Det kan inte vara en logga. Jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt. Nu berättar jag riktiga story. Green Universe. Broccoli-attacken. Får vi se om det här nu. Ah. Oh, okej. Okay. För att undvika att snurra omkring så skapat containers. Oh, man kan skapa boxes, skydd och grejer. Oh, okej. Okay. Tuggummi, okej. Okay. Nej, okej. Okay. Nej, han är. Greetings, I'm your funerary spacesuit built-in guide to the world of space funerals. Before we start fly F. Further, confirm that you are still able to read after the... accelerera, control down, stabilize, alt, stabilize. Turn item, jaha, kan man göra det också. Space jump. Det blir bra. Inventory tab. Okej, okay, bra. Into a non-standard situation. The Breath Edge Global proud of its impeccable history. However, your death may cause the loss of its reputation. Therefore, we suggest that you stop the gas leak and survive. Nej, stackaren. To stop the leakage, you'll need when picking up any useful items, stuff them in your pockets, calling it an inventory if you okay. Will. Take. Plug. Nej, inte den. Inte redan. Okej. Okej. Okay. Jag är med. Ja, plug. You deserve some words of encouragement. Yay! You've almost won. Jag är en överlevare. Här är min mugg. Radiation will kill you instantly. Grandpa's mug. The handle. The handle is here, is there. Ja, han tagit den där. Ja, oh, fantastiskt. Den ska jag ta. Okej. Okay. Åh, så kolla. When you discover a new blueprint of an what? Item, it is automatically added to the memory or processor in the kitchen, where you can create this item using the necessary resources. Okej. Okay. Wow. Okej, okay. Plocka upp grejer. Det är min grej. Vart har jag syre? Kan jag se syre någonstans? Eller har jag oändligt med syre? Tror jag inte. Ah! Ah, syre i sin... nere mitt... Breath. Okej. Okej. Wow. Stabilize, tack. Stabilize. Oh, Jesus. Vad mysig musik det var här inne. Turn off. Vad är den här? Okej. Okay. Har vi nog med ström så är vi klart för det här då. Processor. Okej. Mat. Nutrient goo och is. Och det har vi ju. Det kan vi göra. Vi kan göra mat. Jag vill ha lite mat. Så jag jobbar. Vatten. Jag vill ha lite vatten med is bara. Alright. Okej, okay, det är bra grejer att göra. Då kan vi göra så vi är klara med det sånt. Vi har stort inventory. Det känns. Det gillar jag. Equipment, helm, men det har jag ju, tools, items, resources, okej? Okay? Men de sa att man kommer lära sig mer desto mer grejer man hittar, typ. Oh, vad är det? Survivor. Du fick en Oscar för du överlevde, fantastiskt. Encyclopedia, en massa olika grejer, det är inte om. Journalen. Find the interphone or get depressed. Okej. The interphone. Okej, okay, vart är den? The interphone. Insert kassett. No video. Vad är det här? Use phone. Ah! Hello! Ah! Jag måste fixa antennen. Okej. Okay. Jag går ut och fixar antennen. Hallå, det är jag som är Danne! Antenn och så tar lite grejerna ute. Refined metal. Nice. Wee! Är det... The shuttle got caught in some larger debris. Lucky. Antennen. Det här är antennen. Nej. Okej. Okay. Antennen på framsidan. Det här är någonting. Oh! Steering wheel. Nej, ratten! Oh, där lyser. Okej, okay, där lyser det. That was a close call. Adjust. Try to adjust the antenna. You've got great engineering skills. Oh. You've broken the antenna completely. Now you will need some special equipment and interphone activation codes which are encrypted in the memory of the steering wheel if it's still intact. Okej. Okay. Åh nej, syre. Ah, jag vill dö ute. Okej, okay, så tar den här först. Jag måste, alla resor ut i rymden är viktiga, så vi måste alltid ta. Måste plocka på sig grejer. Isen är min.
Det är bra, så slipper den törsta i alla fall. Kan jag stabiliseras, tackar. Så, perfekt. Hallå! Kan ni... The interphone is broken! Okej, okay, phone number. Okej. Okay. GE efter min girlfriend. Ledsen! Är det... Okej, okay, leave. Jag tog den tydligen. Okej. Okay. Summer 2008! Jag kommer ihåg den där sommaren. Det var så fantastiskt. Jag var tvungen att rita din sol, för det var aldrig någon sol. Leave. Jag vill ha kvar då. Kan man ta den? Don't forget to feed the chicken. Fick jag kvar kycklingen? Okej, jag plockar upp alla grejer. Det kanske är bra att göra. Eller, vad är det här? Examen. Take. Sure. Vi plockar upp allting, tror jag. Bok. Den var bra. Min favoritbok. Hey, grabber! Okej. Okay. My beloved grandpas. Min gamla farfar hade alltid den här på sig. Han kan grabba saker på avstånd. Det är bra det. Oh, lite grabber. Vad gör den? Här är en container. Okej. Okay. Men jag vill lägga fram. Min bok kan ligga här i. Lite notes kan lägga här i. Reads the book. Man läser boken så blir man person som läser boken. Bra. Bra där. Tack så mycket. Kan inte jag lägga fram farfars mugg? För den vill jag drop. Den ligger bara där. Nej. Broccolin tog över världen. Och de där nedriga bananerna kommer att attackera mina jätter. Okej. Turn. Wee. Jättekänd bilexamination finns där. Och varför är det så här egentligen? Så skumt. What a loud headline. But the probability of the liner crashing due to a terror. Drill. Kan jag ta den då? Okej. Det är mycket grejer som kommer att vara lite så här lite skumt nu. My friends. Okej. Det var några vänner, men det är farfars kompisar som har gjort autografer. Fantastiskt. Och det här då? Kycklingen! Jag kallar dem August. August och min farfar som barn. August har levt länge. Och där är min farfar. Jag var lik min farfar. Min inventory, det fanns ju ingen kyckling. Vad hände med kycklingen? Har kycklingen bara stack han? August? Augustus. Nej, han är inte med. Okej. Fabric. Hey! Vad är det här? No suitable items. Hepp. Men vad är suitable då? The waste disposal system is damaged and is operating in reverse mode. The toilet can suck objects flying past the shuttle when the tanks are full. Tryck på F för att gå och bajsa. Det vill vi inte göra om den inte funkar. Turn on. Turn off. Turn on. Switch. Hej! Dannes rymdresa. Är det bra allihopa? Jag älskar dig kycklingen. Pausas musiken så här, det är jättekonstigt. Okej. Vad är det här? Tänk, alkohol, jassa. Tänk. Kan man lägga in den här då kanske? Insert videotape. Ads. Okej, kan du stänga av den där? Det här är viktigt. To pee or not to pee. Att kissa eller inte kissa. Rymden, det är så farligt och så oförlitligt. Jesus. Ibland måste man gå och kissa. Då är en hamster i toan eller någonting. Men då har inte panik, det är det viktigaste grejen i alla fall. Okej. Remove. Gross. Tools. Nu kan vi göra drill kan vi göra. Och grabber, visst är den vi har. Nej, vi har backscratcher. Refined metal battery. Och den här musiken, det var väldigt högt. Stäng ner den där, så. Nej, bort av. Vi får vara av en stund. Det får vara okej. Okay. Det är bra så. Okej, så kolla här. För det fanns en massa olika equipment så här ändå. Drillen, vi behöver refined metal battery och thick electrical tape. Alkohol. Det kan vi göra med ice alkali, okej. Okay. Resources. Roll of fabric behöver fabric och refined metal behöver metal. Okej, vi kan fixa sådana grejer i alla fall. Det är bra det. Det skrämde mig i spelet. Okej, det är okej. Det ser ut i rymden. Och ser utforska. Här borta där finns metall, tror jag.
Vad är det här? Extract plastic. Ah, jag behöver en handy scrapper, okej? Okay? Judging by the primary analysis of the destruction, most of the passengers of the liner died. Ah. This might be the biggest catastrophe in the history of astronautics, the reasons for which are yet to be clarified. Ah, Pattan, vad gör du här? Pattan, i rymden! Lever han fortfarande, tror jag. Neutron pad. Här finns det en massa mat. Vad bra. Pattan, kan jag ta med honom? Kanske jag ska kolla vad det är. Eller mer. Kan jag ta med honom? Grab! Corpse, det ser vi inte. Pattan, du hänger med mig. Pattan ska med och hänga. Det är en viktig grej i det här spelet. Hur skulle det annars ut? Om inte Pattan var med mig. Pattan, han måste alltid... Okej, bra. Pattan, nej! Ja, där ute är han. Pattan, det är bra. Häng med mig här. Pattan ska hänga. Han får sitta till på tv när jag är ute och äventyrar. Lägger på och chillar. Det är fantastiskt. Bra det. Pattan, har du det bra? Han är jättebra. Så kolla vad vi har grejer. Vi har tre sådana saker. Blueprint. Men behöver vi... För den har vi tagit nu. Behöver man ha den då? Jag tror inte man behöver det. Så kan man lägga in den hit in. Så det är inte vägen, tänker jag. Så man slipper ha massa transfer. Transfer. Det behöver vi inte heller. Så. För nu tror jag... att vi kollar här fortfarande. Vi kollar bara. För nu tror jag på equipment att jag fortfarande kan göra... Ja, jag kan fortfarande göra drill. Perfekt. Då så. Vad kan jag ha scratcher till då? Den verkar inte vara så jätteanvändbar. Vad är det här? Nutrient. Nej. Det får lite långt. Upp, nutrient. Okej, vi får upp hit. Jag får utforska så mysigt i space. The final frontier. Jag behöver fixa nya items, tror jag, för att man ska kunna göra grejer. Upp. Det var lite metall. Sjukt mycket metall. Åh, min syra är 25 sekunder nu. Har jag bara haft typ en minut på sig sen här? Alltså, det är inte mycket. Åh, metall. Metall. Ah, kom igen! Det är svårt. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Vi har ingen bråttom. Vi har lite bråttom, okej, det är bråttom. Kan vi boosta? Verkar inte kunna boosta. Det är lugnt. Woo! Hallå! Jag är hemma igen! Pattan, är du bra? Ah, chilla. Ah, chill, Pattan. Ska alltid vara på att chilla. Okej, resources. Det ska vi se här. Där. Gör så. Perfekt. Nu har vi en. Okej, vad behövde vi för att göra grejer? Tools. Batteri och thick electrical tape. Hur ska jag göra det då? Battery, wire och aluminum. Ooh, det finns massa grejer som jag inte kan göra än. Så jag tror att jag måste komma på om man gör grejer. Och just, jag har ju massa vatten här. Det kan jag inte göra. Det är onödigt att slösa på isen. Så som det fanns lite av det här det är. Så. Åh, vad gott. Åh, så härligt. Kan man... Okej, vi måste pröva nytt. Vi måste kolla runt lite mer på andra ställen, tror jag. Det är så. Metall är aldrig... här bak ska gå. Här verkar finnas grejer. Ut i rymden. Be careful with the vacuum breakdowns. An electric shock of such power can lead to the failure of my systems. And I can't guarantee the safety of your corpse before the arrival of the fusion team. Okej, så vi ska inte ta om det. Här. It looks great news. Using my genius two-digit password matching algorithm, I managed to hack the interphone activation codes. Now all that's left is to build a cryptographic debugging station and reconfigure the interphone using these codes. It'll take about 5 years with your current skills. Okej. Ja, men jag hittade det i alla fall. Men kom igen, slut på den igen! Okej, det är lugnt. Vi tar lite grejer. Det är bara att det finns tre så här resources som finns överallt i alla fall. Just det. Men nu verkar det här funka i alla fall, tror jag. Vi ska pröva. Det är broken! Vad är hela friden? Create a debugging station. Debugging station. Okej. Tools. Där! Okej, vi behöver wire. Wire? Men jag har inte sett wire. Kan man göra wire? Kan inte göra wire. Okej, vi sitter där ute någonstans. Det är lugnt. Jag är inte orolig. Vi måste hitta någon tråd någonstans. Tråd. Följ den här. The sensors report the presence of some nearby cooling gel. Its microscopic particles can settle on the glass of the spacesuit, forming some beautiful frostwork, which can lead to visibility deterioration. Freezing area. Okej, det var kallt där. Dit fick jag inte fara. Jag ser väl lite feg för att fara för långt bort också. Men jag tänker mig att lite lätt utforskande får vara min grej. Är det kallt här? I understand that such an image can horrify you, but put your mind at ease. You will need to pay only half the cost of a damaged spacesuit in such a situation. Vad härligt. The agency is proud of its loyal attitude towards clients. Nej, min grej är sönder, men jag fick lite alkali. Okej, lite alkaler. Men gud vad musiken blir läskig när man bara nära slut på luft. Så. Patta, jag hittar alkaler. Det är jättebra med alkaler. Det kan man göra så mycket grejer med. Kolla här. Alkaler. Då kan man göra...
Batteri! Ooh! Hejo! Ah! Just det, jag gör en till. Bara för att jag kan. Nu har vi två batterier. Det är fantastiskt. Vi kommer ett steg i taget. Vi behöver tejp just nu. Och det lär ju finnas mycket av i rymden. Och aluminium. Med aluminium är det sättet överhuvudtaget. Pattan! Pattan, du måste lura. Du kan inte lura på det här sättet. Vem tog med mig på den här resan egentligen? Det var det sämsta julklappen jag fått. Åh, pattan! Du kan sitta ordentligt. Sätt dig ordentligt, så. Pattan! Pattan! Kan du inte kasta? Så. En sån ninja där pattan, ja, det är bra. Okej, okay. Vi får in där vi hittade pattan. För där tror jag finns mer grejer, tänker jag. Det här verkar vara som main grejen egentligen. Jag känner mig lite förvirrad, jag har gått på helt ställe. Helt fel ställe, men okej, okay. Ah, Kapten B. Vad gör du här? Massa Kapten B måste också vara med. Kapten B och Mange. Undra om Mange är det också, det ska vara bra. Det är bra, det har ju tre stycken. Kapten B, du ska få, varje gång jag kommer in ska du sitta och, kan du chilla här. Kan inte du, nej okej, okay. Sitt här. Kan du sitta ordentligt? Kan du sitta ordentligt? Sitt. Okej, okay, ligga här nu. Så. Åh, han ligger och chillar. Kan jag ta den där? Fabric. Hej. Du får ingen kudde nu. Jag kan rest. Nice. Jag kan chilla lite grann. Åh, det är bra. Det är bra. Jag måste bara in och fixa lite med grejer här borta. Vi fixar allting. Det där är ju Mange. Jag ser min sand. Det är perfekt. Extract plastic. Nej. Ja. Scan. Jag har ingen scanner, varför säger jag inte att jag ska scanna då? Om jag ens ger mig det tipset. Ja men Mange, alltså hela min crew är med nu, det är fantastiskt. Hela mustaschgänget är ju i rymden, det kunde inte bli bättre än så här. Ba-ba-da-ba. Mina kompisar är med. Sitta här och hänga med varandra. Ja, ska du vara med så ska du vara med. Hör du? Så. Ah, han ligger och chillar lite grann, det är fantastiskt. Kolla mina kompisar! Jag kommer inte bli galen! Jag kanske är galen! Jag kommer inte bli galen! Fantastiskt! Wee! Det rymde igen. Det här kommer bli en lång första episode kan jag säga dessutom. Jag känner på mig att det här kommer bli en rolig grej. Break! Jag behöver hända scrapper. Ja. Här då. Extract wiring! Ooh! Det var så tufft som ska längst ut. Okej, okay, wire! Det var ju jättebra. Kan jag ta den där? Break. Men då, det kan jag ju ta med mig, det är en radio. Ooh. Space, the final frontier. Kan jag hitta mer? Why? Ah, det är okej. The number of knockdown elderly women is impressive, as well as the fact that elderly women might be run over in space at all. Nämen. Okej, 10 sekunder kvar. Men den där musiken. Åh, nej. Ett. Åh. Pattan, jag är hemma. Åh, kom igen. Åh, så. Hej allihopa, det är jag som är Danne. Vill någon hänga? Vi bygger grejer istället, vi bygger dem direkt. Okej, okay, så so equipment. Vad ska vi bygga nu? Tools. Vi kan göra en cryptographic debugging station. Fantastiskt. Jättebra grejer. Så, okej. Okay. Så, då kan vi ha den. Där. Så, ett. If you're sure that this is exactly what was on the blueprint, then try to reconfigure the receiver. If you have any doubts concerning it, then you will eventually suffer an electric shock, and then your spacesuit will automatically take your body measurements to order a coffin from our company. Thank you for choosing the Global Funeral Agency. Den där ser inte ut som den där. Vad kan man ha durability 1? Vad ska jag göra med den här då? Kan jag slå saker? Debug. Jaha, okej. Okay. Vad måste paja den nu? Ring efter hjälp, hallå? Hej alla överlevare! Vi kommer skicka en skyttel till er som heter Hope. Heter Hoppet. The rescuer's arrival time exceeds your estimated lifespan by 4,368 years. You need to get to the extraction point yourself, getting past the radiation. However, it's impossible to do this with your current skills. To increase your level, you need to create some crap imposed by the universe. Okej, så om 4,300 år då kommer de komma och hjälpa oss. Vad bra. Tack. Tape. Men det ser ut som bilden där. Okej. Okay. Messages. Nej, tasks. Create a crap imposed på developers. Okej, det ska vi göra. Ska vi göra en grej här nu? Har de gjort någon mer sak nu? Det som är handy scrapper. Så ska vi göra. Objects tror jag vi ska göra. Men vi ska göra en handy scrapper i alla fall. För den behöver vi för att kunna slå sönder saker tror jag. Station. Okej, okay, refined metal wire och thick electrical tape. Vi har fortfarande inte kunnat göra tapen. Det löser vi. Vi löser det. Vi har den här nu. Det här är vår nya vän. This you can trust. In this you can trust. Vad är det här? Kan jag break?
Vad fick jag? Wire. Och batteri. Det var ju jättebra att paja den. Okej, det är någonting här bak. Jag vet inte varför det är en pil på. Det är inuti. Jaha. Men jag gick ju ut för... It wasn't possible to determine the coordinates of the survivor. Communication only works on reception, which gives good reason not to respond and not to be distracted despite the objections of the hormonal system. Okej, det är lugnt. Kan vi paja den här? Paja, paja, paja. Hej, refined metal. Ooh, de är ju dyra. Okej. Åh, oh, kom igen, supersyre. Vänta, ta den här först. Ta den här. Ba! Okej, batteri. Batteri. Lite mer. Åh oh, nej, måste in. Den här musiken skrämmer mig! En! Innan vi dör av syrebrist! Okej, okay, en. Åh nej. Åh nej. En! En! Gud. Det där var ju sämst. Ta lite sånt. Ta lite sånt. Fantastiskt. Okej, okay, vänta. Vad hittar jag för grejer där ute? Batterier. Inte alkali. Det kan vi göra med batterier. Is. Fabric. Nutrient. Okej, okay, vi har refined metals. Och vi hittar wire. Det är jättebra. Det vi behövde var tape, va? Objects, stations. Ja, thick electric tape. Förmodligen ska vi förstöra någonting med den här, tänker jag. Det är det som är grejen. Så ska vi förstöra någon grej. Halt i rymden. Det lär ju vara någon till grej här som släpper det på random. Typ om man kan ta den där. Ja, en kudde. Nice. Typ den här. Oh, babe. Det är någon som skriver till mig. Scanner? Nej, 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 nej. Förstör. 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 Oh, electrical tape! Yay! Vi kunde göra lite tape. Oh, den här. Fabric tape. Oh, det. Ah, så. Ah. Ja, jag vet att syret inte finns mycket av. Det är okej. Okay. Vi ska bara komma in. Hello! Hello! Mm. Okej. Okay. Så ska vi göra direkt. Det gick ju jättefort ju. Objective stations. Thicker. Va? Va? Hittade jag inte tape? Rubber hittade jag. Oh, ah, med två rubber kan man göra tape. Okej, okay, ja men då så. Då skriver jag en till sån där. Men jag tror den här kommer, den har 21 durability kvar. Jag tror den kommer paja. Jag vet inte, är det av 100 eller? Jag gör en till sån. Den har, 35 har den. Men vi gör en till sån, då har vi två i alla fall. Det kostar bara 3 metal, så det var ju sjukt värt ändå. Pattan, har du det bra här inne? Vad är det här för? Men, shubblish. Åh nej, drain the beam, okej. Okay. Grandpa's picture, det var farfar. Åh, farfar. Åh, farfar, vad ligger det på golvet, farfar? Det är okej, okay. Det är okej. Okay. Vi ska gå hitta lite mer tape. Eller mer rubber. All right. Ut i rymden. Det är här jag är hemma. Jag gillar rymden. I like space. Space is so cool. Vad är det här för någonting? Oh. A standard coffin at the global funeral. You know, crowbar. The opening of the coffin will be considered an offense and an act of vandalism, but no one will judge you if you die. Nej, det är sant. Det är sant. Så vi får inte öppna den. Det är bra det. Jag förstår den här däremot. Ge mig lite rubber. Ge mig där rubber. Yay! Det var rubber. Fantastiskt. Då kan vi göra tape. Då kan vi göra den grejen. Och jag vet inte vad den gör, men vi gör den. Åh, oh, syre behövs. Jesus, Amalia. Okej, okay, men vi tar den här. Is. Easy. Åh, snälla, jag ser inte dig på radarn, men det är en massa saker där. Kom och hjälp mig. Nej, jag vill inte hjälpa dig. Jag är upptagen med annat. vi håller på att göra en grej. Vi ska själva överleva just nu. Okej, okay, object stations. Åh, just det, måste göra tape först. Måste göra tape. Gör lite tape. Bam. Bam. Så, fantastiskt. Objectives. Där. Crap imposed by the developers. Okej. Okay. Actually some crap. Okej, okay, det är faktiskt lite skräp. Okej. Okay. Låter bra. Ska vi se här. Två. Du har upp... tid... Oh, max level i spelet. Du fick en titel av Grand Creator. Having traced your brain's activity while you were working, your brain was stimulated with small electrical charges to improve your engineering skills. Judging by the result, it didn't work and caused a number of hallucinations. However, it was entertaining. You still can't get past the radiation, but I will mark the coordinates of the rescuers for useless motivation. Confirm. Patta, vet du vad det här är för någonting? Vi fick en grej. Okej, okay, bra. Inte okej, okay, bra. Kan vi nu... Quest, ska jag säga. Get to evacuation point. Okej, okay, så det är så fort evacuation point. Vad bra.
För nu har vi gjort den där. Men kan, jag fick upp massa XP. Kan jag bygga nya grejer nu kanske? Items. Alkohol. Nej tack. Roll of fab. Det finns massa grejer som man kan göra. En drillen ska jag vilja bygga. Refined metal och thick electrical tape. Jag behöver en till tape. En grabber. Det är bättre än den. Eller? Nej, det är skräp tror jag. det är inte som, det är ingen ny grej däremot. Vilket blir level. Vad det nu innebär. Stycken. Okej. Yay för oss. Yay för mig. Okej. Okay. Så jag fattar inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska hitta mer rubber i alla fall. Den här då. Den är ganska mycket. Den tål ganska mycket ändå. Så här, dubbel. Kan jag dual wielda? Jag kan inte dual wielda. Och det syns inte att jag bytte dem. Men det är fantastiskt. Vi ska inte förstöra mer saker. Nu tror jag på... Vilket håll? Space. Ja, ta den där. Plocka. Så. Uppåt. Vi måste förstöra små saker. Innan förstöra de här stora bollarna tror jag är dumt att göra några små grejer. Känns som en dum grej att göra. Wow. Ja, men det är lugnt. Nu skriver hon till mig igen. Vad tusen, jag bryr mig inte. Jag är upptagen. Jag vill utforska rymden. Ice supply. Oh, okej, okay, suttit den. Kan vi... Vi måste förstöra mer grejer. Den där. Åh, oh, nej. Igen! Vi måste fixa en syretank eller någonting. För ja, det här är inte coolt. Jag måste däremot... Kan vi andas igen? Okej, okay, vi dricker lite vatten. Fantastiskt. Och så äter vi lite mat. Så, bra. Vi kanske ska göra en mat också. För jag känner att bara gå omkring utan en mat, det känns... Inte okej. Man vet aldrig när man fastnar i rymden, vet ni. Det är läskigt i rymden ibland. Okej, så bra. Jag vill veta vad man kan göra här inne. Stand. Kanske man kan ha en dräkt där inne. En extra dräkt eller någonting. Okej, så nu går vi hitåt. Vi går på utsidan här kanske, kolla. Jag såg ju för sig en grej där borta. Metal. Jag såg någon liten grej där borta som jag vill gå och ta och hämta egentligen. Men jag tänker, oh, wire. Nice, här fanns en massa wire. Yeah! På utsidan. Vi ska hitta så här små grejer. För det är sånt vi kan förstöra. Och få lite stuff. För det här kan man få omkring överallt. Bara man har bättre, längre syretank liksom. Här har varit jättetrevligt att ha typ en 10 minuter. Kanske. Som en dröm. Ah, kom igen. Åh nej. Kommer jag ens hinna tillbaka nu? Åh nej. Skynda. Åh nej. 5, 4, 3, 2, 1. Nej. Ah, nej. Nej. Health. Okej. Så. Okej. Tack för den. Nu ska vi hit. Jag såg minsann den där grejen här. Jag såg minsann den här grejen här borta. Och den ska vi fixa. Här ska vi ha. Ge mig grejer. Ge mig saker. What? Bottle of water. Ah, shears. Okej. Okay. Där nere är någonting. Liten luftkudde. Märke. The largest condom in the world and also an emission of gas, most likely oxygen, are detected ahead. Okej. Okay. Vad innebär det? Ah, kom igen, jag hinner inte. Ah, så jag måste verkligen ha en till. Nej, baby, bry mig inte. Jag är upptagen. Jag får överleva. Humidify, jag kan inte läsa det. Jag får göra en rysk dialekt på den där. Varför? Åh nej, jag håller på att dö igen! Okej. Okay. In. Kul. All right. Tur för oss. Okej, okay, det är frågan om det finns något mer vi kan utforska här inne. Eller om det finns något vi måste. Vi har inte blomma också, det är en tänk på. Mysigt. Jag undrar hur länge sedan klara sig. Vi går ut och kollar en gång till. Jag vill kolla en gång till. Vi måste hitta någon bit. Vi måste hitta lite mer wire för att bygga den här drillen. För får vi drillen misstänka att man ska kunna ta ut mer grejer sen. För drillen blir våran vän. Jag ska säga. Någonting att förstöra. Freezing engine! Kom igen. Skräp. Jag vill bara visa att det är jag som är Danne. Det vill jag visa. Men gud, det finns ju ingenting här. Där är en grej. Jag ska ta. The shuttle's plating is blue. These are the rescuers. Given that the evacuation shuttles have increased strength, the impact force must have been. The rescuer spacesuits are like funerary ones, but I always wanted to learn how their flashlights work if they don't require recharging. I propose we loot the corpse for scientific purposes. Okej. Okay. Okej, okay, jag tror vi tog den där, tror jag. Eller?
tog vi den eller fick vi den? Jag vet inte vad som hände. Det såg ut en flashlight. Åh nej, nu är det jättelångt kvar. Vad gör jag? Kolla, mitt health går ner. Comrade, take care of your health. Åh nej! Håll andan, Danne! Håll andan! Gud. Okej. Okay. Pattan, du ska bara veta vad jag har varit med om. Det var fruktansvärt. Okej. Okay. Så kan jag göra en equipment nu? Nej. Här! Flashlight! Lightbulb! Ja, men tack för den. Det kan jag inte göra. Men då fick vi i alla fall det var ju bra. Men jag vill ändå kunna göra det, för jag vill göra den där. Då behöver vi refine metal, det kan vi göra dirr. Det kan vi göra nu. Det kan vi göra bara på direkten. Got nothing on me. Och vi kan göra en roll of fabric bara för att vi kan. Bara för att vi bara, bam! Gör det bara. Bam! Kolla, då har vi en massa plats med den. Okej? Okay. Så. Vi har jättemycket batterier, det är bra. Om något sånt här spel har lärt mig om någonting så är det batterier, det är våran vän. Batterier är våra vänner. Alright, så. För då kan vi ändå gå in i... För objektiv så har vi ingenting. Vi har den där, men det slutar vi. Resources, den måste vi göra. Det enda vi behöver just nu är thick tape. Men då behöver vi rubber. Och rubber finns det i den här rymden. Så irriterande. Okej, vi lägger in några såna här. Bara för att jag börjar bli lite nervös av att ha på mig så mycket grejer. Lite grann i alla fall. Så vi bara har lite mindre saker. Så, perfekt. Okej, då måste vi dricka lite vatten. Jag måste hitta nödgången där. Är det nödgången? Det tvivlar jag på. Ljug inte för mig. Ja, min monitor visar att det finns en skytte som kan hjälpa oss. Kan du hjälpa mig dit? Nej, jag är upptagen. Vi går... Tackar. Bonk. Okej, på utsidan då. För där, vi var lootade den och fick den så vi kan göra en ficklampa nu. Och det är ganska nice. Men vi måste även hitta en lightbulb för det. Och vi måste verkligen hitta mer syre. Men jag tror att om man var klar med drillen, då kan vi öppna mer saker nämligen. Och när vi kan öppna mer saker, då kommer vi få mer quests. Dit upp ska vi fara, tycker jag. Det ska vi definitivt göra. Vi måste gå in och handla syre så får vi upp. Rakt upp ska vi göra. Ja. Förstör. Ta. Plastic. Okej. Okay. Jättebra med plastic. Okay. Stick. Plastic. Okej. Okay. Bra. Så härligt, va? Där. Plastic. Eller? Det är inte plastic jag behöver. Vi behöver rubber. Vad är plastic till? Då har jag ingenting till än. Vad i hela friden? It's a lie. Den ljuger för mig. Det är okej. Okay. Vi får rakt upp nu. Här ska vi se. A model from the advertisement of the Global Funeral Agency. She looks good even without her head, but I wouldn't recommend touching the picture as it could be regarded as sexual harassment. Okej. Okay. Vad bra, för det ska vi inte göra. Vi ska bara pilla och se om vi hittar några grejer. Jag hittar inga grejer. Ska jag måste förstöra sådana här boll då kanske? Kanske de som är, kanske en massa grejer de. Det känns som de ska förstöra min grej bara. Jag har spelat sådana här spel förut. Jag vet att det kommer göra ont. Oh, där är en sak. Det kommer vara kallt här däremot, men det är okej. Okay. Kom igen, rubber. Fick vi två rubber på en gång? Tre till och med. Och en scissor. En sax. Det här är ju fantastiskt. Vart är vägen? Vart är vi? Vart ska vi? Vart är där är vi? Jag hittar tillbaka. Nej, nu kommer vi inte. Danne. Du har det, Danne. Okej. Okay. Oh my god. Jesus Amalia, säger jag. Okej. Okay. Alright, vi gjorde en sax. Okej. Okay. Du kan använda den när din mamma inte tittar. Vad bra. Okej. <Okay. laughs> Vad löjligt. Vi kan göra sax här nu. Hammer, shears. Det är shear! Räknas det som då. Det är ju jättebra. Det ska vi göra. Fantastiskt. Fantastico. Då har vi shear. Så kan vi gå och förstöra de här plattorna. Det är ju bra som helst. Den här behöver vi thick electric tape. Det gör vi så. Så bra! Nu fick vi två på en gång! Det där hittade vi bara på random också. Fantastiskt! Ni har så lite HP kvar. Men det är lugnt. Yeah! Awesome! Okej, ska se. Är det något mer vi kan göra här? Så. Vatten. Behöver vi vatten? Nej, vi har så vi klarar oss just nu. Bra. Däremot ska vi ha shear och vi ska drill. Nice! Kan jag spara nu? Jag måste definitivt spara. Så, bra. Ifall jag ska dö. Oh my god, yes! Klipp.
och en drill. Alltså nu. Oh. Nu ni. Vad kan man göra till med de här? Plating. Ah! Jag förstörde mitt eget skepp. Det är okej. Okay. Sådana jag. Här ska vi göra. För här står jag någonting som man kan göra det med. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Kolla nu. Ska vi se här. Rubber. Ah yeah. Ah, so nice. Hole, a hole in the rubber. Okej. Okay. Bottle of water. Okej, okay, låg på andra sidan tror jag. Det gjorde den. Definitivt. Okej, okay, drillen då. Vad kan vi göra med den? Ska man drilla den här kanske? Handy scrapper. Man ska förstöra med handy scrapper. Okej. Okay. Steering wheel. Ah, oxygen is not. Gosh dang it. Okej, okay, för nu måste vi verkligen vara noggranna. Vi har ingen skydd. Då är frågan vad vi kan drilla i då. Okej. Okay. All right. Vi måste hitta någonting mer. Vi ska hitta någonting spännande. Jag ska pröva att drilla i den där. Det händer scrapper med den. Jag är lite nervös för jag vill inte förstöra något, mina grejer. Men jag vet inte vad man kan drilla i. Kan man drilla de här? Nope. Kan man drilla de här? Nope. Okej. Okay. Syre 30. En del lugnt, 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 lugnt. Vi får runt lite cirklar, men det är okej. Okay. Vi måste nästan göra det. Kör den där. Det hjälper inte. Okej, okay. Ta lite syre, så går vi runt igen. Det här är spännande, jag tycker det här är jättespännande verkligen. Man kan ta sig runt och bara hitta grejer överallt. Men nu frågar man vad man kan göra med drilling. Vad kan det stå? Ska det stå? Able to make holes in things that shouldn't have holes. Ja, toaletten kanske. Man kan göra hål i saker som inte ska ha hål. All right. Nej. Okej, okay, men det finns ju såna grejer på asteroiderna kanske jag kan borra i allmänt. Jag vet inte, vi måste kolla. Brr. Nope. Dit ner vill jag ju fara. Jag måste ha syre, jag är för nervös. Det är den här. Handy scrapper, på riktigt. Så vad ska jag ha drillen till då? Det måste ju vara någon sån här grej som bara, det här ska du borra i. Ba! Åh, Jesus. Den tål väldigt mycket den här. Och det gav den seriöst bara lite metallbitar. Då var det sjukt ovärt att paja den där. Sådana grejer finns det överallt. Ah, kom igen. Okej. Okay. Åh nej. Safety first! All right. Den här bara flyger omkring hela tiden. Crap. Skräp som gjort av developers. Vi kör den till. Hallå! Okej. Okay. Så jag vill... Vi måste kolla sen om det är något vi kan bygga som vi inte har tänkt på än. Som vi kan bli lite osäkra i. Den här lampan kanske vi kan ta. Det kan vi pröva. Det är inte lampan, det är en trasig grej. Okej, den här lampan. Kan vi drilla den? Hepp. Gick inte så bra. Vad i hela friden. Lite svårt att veta vad man ska pilla på just nu. Den där kan man pilla på, för det kan vi definitivt göra sån här med. Extract. Åh, oh, kom igen. Åh, inte igen. Åh, jag var så klantig. Nej! Det är inte Danne! Rymden! Kamrat, tänk på din HP. Ja. Oh my god, yes. Åh. Oh. Det är skrämmande. All right. Okej. Okay. Jag funderar om man ska bygga något glas har vi inte. Lead paint. Okej. Okay. Det är massa grejer som vi inte har än. Så vi inte heller vet hur man ska göra. Så man är lite sådär förvirrad på hur man gör vissa grejer. Men jag tänker mig att det kommer mer. Det kommer mer desto mer man håller på. Och det är frågan om man kan liksom hitta... Hur man hittar vidare från det här. Jag vet inte, det blir spännande. För jag tycker det här är ganska fräckt. Jag kanske gör en till episod på det här snart, kanske, vem vet. Om ni tycker att det är roligt att titta på får ni jättegärna säga det. Jag tycker att det är väldigt, väldigt spännande. För jag gillar såna här överlevnadsspel. Och jag gillar, scan. Ah, ingen scanner, gosh dang it. För det gillar verkligen den här grejen. Man kan söka efter grejer och hitta mer saker och så. Jag vet inte, ni kan skriva här nere. Skriv här nere vad ni tror jag ska använda drillen till exempel. Om ni har något tips på det. Så väntar jag ett tag innan jag gör nästa episod. Det kan bli spännande, det här blir en längre episod. Men jag tycker att det var riktigt, riktigt kul. Det är riktigt, riktigt, riktigt nice. Skriv ner vad du tycker och sen så ses vi i en annan episod. Tills nästa gång, det är jag som är Danne.